de som har försökt ta fram nya sorter och nya typer av dahlior, de har ju skapat en extremt stor variation och fått fram färger och former som man inte trodde kunde skapas. Men vad man inte har lyckats med är att få fram en riktigt väldoftande dahlia. För det är ju en av de bristerna hos dahlian. Det är ju att de är ju så otroligt vackra och roliga att se på och lättodlade på många sätt. Men de doftar ju inte. Man blir ofta lite besviken när man går fram och sticker in näsan och tror att de ska ge en doft, vilket de inte gör. Jag har hört talas om namnet, men jag vet egentligen ingenting om Nagels odorant eller Nagel överhuvudtaget. Den förädlaren som då fanns i Belgien på 50- och 60-talet. Verkade som han utvecklade sina sorter. Men jag vet egentligen ingenting om den. Om man nu ska efterlysa den här doftande Nagels odorant hos allmänheten så skulle man ju... Vi har ju gjort, man skulle kunna göra någon form av affisch för att sätta upp då som en efterlysning. Alltså wanted på något sätt. Och sen, jag vet inte, förhoppningsvis kanske det finns en bild eller en beskrivning på den här dahlian. Så att man har den i blickfånget så att säga. Och skriva någonting om en slogan där att den doftande dahlian eller på något sätt. Och sprida detta, sätta upp de här affischerna. För att få folks uppmärksamhet på det hela. Och då tror jag det är fler som blir intresserade också och kanske börjar skriva om det på något sätt. Väldigt färgstriv, väldigt vacker affisch ska det vara såklart. Och få rätt färger och sånt på det hela. Direktören i Botaniska trädgården i Mexiko, Vincent Cervantes, han sände lite frön till en kollega i Madrid, José Antonio Cavanills. Denna Cavanills bestämde så småningom arten och döpte den till dahlia efter en svensk botanist som heter Andreas Dahl som dog 2 år innan den här dahlian kom till Europa. Så Andreas Dahl hade aldrig någonting med dahlian att göra, men det var en hedersbetygelse. Det är ungefär 35 arter, vilda arter av dahlia som man känner till. Det är inte helt säkert att alla finns kvar. För att det händer ju saker i naturen och det byggs och det försvinner. De här 35 arterna, 34 av dem växer i Mexiko. Det är också Mexikos nationalblomma, dahlian. Dahlian var ju från början en medicinalväxt och odlades för olika krämpor hos indianerna i Mexiko. När den kom till Europa så blev det ju en trädgårdsväxt. Och vi vet ju inte vad som finns i de här knölarna. Vad är det för ämnen som finns egentligen som vi kanske kan använda för framtidens olika sjukdomar eller på olika sätt. Dahlien kan man nämlich essen. Man kann alles von der Dahlie essen. Also man kann die Knolle wie eine Kartoffel essen, man kann die Blüten über einen Salat streuen. Aber das ist einfach noch nicht sehr weit verbreitet, dieses Wissen in Mexiko. Im Rest der Welt auch nicht, aber gerade in Mexiko, wo sie ja herkommt, auch nicht. Man weiß mittlerweile, dass die Dahlie sie enthält einen Stoff, der heißt Inulin, der ist auch in solchen Pflanzen wie Topinambur beispielsweise oder Schwarzwurzel. Und dieser Stoff soll wohl Diabetikern helfen. Es gibt tatsächlich momentan auch sogar eine Forschung an einer der ältesten Universität von Neuseeland. Das ist dieses Frühjahr erst rausgekommen und sie wollen das jetzt, also sie hatten es vorher an Mäusen getestet, jetzt wollen sie es in der nächsten Stufe an Menschen testen, weil das sehr gute Resultate hervorgebracht hat, nämlich, dass die Dahlie Prädiabetes heilen kann. Also Menschen mit einer Vorstufe von Diabetes und ja, also Dahlie hat tatsächlich sogar eventuell medizinische Anwendungsgebiete, aber auf jeden Fall kann man sie essen. Und ich habe das ausprobiert letztes Jahr. Ich habe viele Rezepte nachgekocht und die Dahlie schmeckt super. Also man kann sie verschiedentlich nutzen und ja genau, also prinzipiell einfach wie die Kartoffel.
POM startade för 17 år sedan då vi fick ett uppdrag från regeringen på grund av att vi hade skrivit på ett avtal, det här avtalet med biologisk mångfald som Sverige skrev under 1993 i Rio de Janeiro. Då skrev vi på att vi ville bevara vårt lands växter och djur. Så vi är en del av detta. Och vår uppgift var att vi skulle bevara då våra trädgårdsväxter, de växterna som förökas vegetativt. Alltså med en stickling eller med en delning eller en lök eller en ympning på något sätt. När vi startade vårt jobb då för 17 år sedan så visste vi inte riktigt vad kommer vi hitta. Vi letade efter de här gamla trädgårdsväxter och med gamla menar jag då att de ska vara före 1960 eller 1940, lite beroende på vilken grupp det är. Men något som jag är väldigt fascinerad av när vi gick ut med det här, ut till allmänheten för att leta efter då gamla lök- och knölväxter, det var intresse för dahlior. Vi trodde inte att det fanns mycket gamla dahlior kvar eftersom man måste ta upp de här varje år. När hösten eller vintern kommer så måste man ju gräva upp dem och bevara dem och sen så ner dem på våren. Eftersom de inte är härdiga. Och att vi fick så många tips om gamla dahlior, det tyckte jag var fascinerande. Vi fick ungefär 150 tips om äldre dahlior. Vissa av de här går spårande till 1800-talet. Och att då är någon som i 120 år har grävt upp de här varje höst och så ner varje vår. Det tycker jag är väldigt fascinerande. Vi tog in ungefär 100 dahlior som vi provodlade på fälten här på Alnarp. Och utav dem är ungefär ett 40-tal som har gått in nu i nationella genbanken för att bevaras för framtiden. Det jag värdesätter mest hos dahlian är egentligen dess mångfald. Att det finns så otroligt många olika färgkombinationer och det finns egentligen ingen begränsning. Det är ju blå färg, finns ju inte, rent klarblå färg finns inte på dahlia. Men annars så finns i princip alla färger i blommorna. Dahlian är så otroligt fascinerande att titta på. Det är som man inte kan slita ögonen ifrån den. Det är de här geometriska formerna, bollar och kaktusar. Alltså det finns så otroligt mycket olika utseenden på dahlior. Och de är ofta väldigt sådär, nästan som matematisk precision. Det finns små blommor och det finns stora blommor som kan bli 30-40 centimeter stora. Det finns kaktusdahlior, det finns bollformade dahlior. Nästan alla olika färger. Så att en dahlia kan se väldigt olika ut så att säga. Det finns nog till alla människor kan få sin dahlia så att säga. Det har ju varit många förädlares dröm att verkligen få fram en doftande dahlia. Och jag vet att det görs sådana försök fortfarande och då dyker det upp sorter som man säger att här, nu har det kommit en doftande dahlia. Men det är ofta ganska svag doft på dem som jag har sett. Die Nagelodorante ist nicht die einzige Sorte, die mit Duft gewesen ist. Im Nachbarort drüben, also es gehört zu Köstritz, ist aber der andere Ortsteil, war früher auch eine Dahlienfirma, die Firma Schade. Und der hatte auch eine Sorte mal mit leichten Duft. Und wir haben eine Wildform mit leichten Duft. Aber ich habe es Ihnen das letzte Mal schon gesagt, sobald man mit diesen Sorten züchten würde und sobald eine gefüllte Blume kommt, ist der Duft weg. Weil der Duft kommt bei der Dahlie inne, wo die Staubgefäße und die Stempel sind. Dort kommt der Duft raus. Und wenn da eine Füllung reingezüchtet wird, der Duft ist nicht so stark, dass der dann durchkommt.
Ne? Sie verstehen, was ich meine.